Nu är den dagen här, det är nu han ska dra. Han står i kaki, uniform och ny frisyr. Folk rullar resväskor, men han har gevär. Ja, det är min son som står där. Han har fått inkallning och han vill vara med. För det behövs soldater för att få fred. Den stolta blicken, är det verkligen han? Ja, det är min son som man. Gud, jag ber om att de vet vad de gör. De är professionella som få. Men mitt hjärta är amatör. Jag känner ett stick. Så ger han mig en sista frågande blick. Som om man undrar, är jag nu militär? Ja, det är min son som står där. Gud, jag ber om att de vet vad de gör. De är professionella och som få. Skall inte gråta, skall inte verka svag. Men på något sätt så känns det som självbedrag. Som få. Men mitt hjärta är